Våran egna stjärna, Rosa mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Gott nytt år på er och hoppas att det verkligen blir ett gott år. Skål. För oss på televisionen är det möjligen lite symptomatiskt att jag sitter här med Lars Källstens glas, med egna champagneglas som det står K på. Det är mycket imponerande. Han är alltså sändningsledare på vad som nu mera inte heter TV2 utan tvåan. Vi två är och nu ett, med andra ord. Som sagt, ett nytt år. Och med det, förhoppningar, lite glädje, lite oro och kanske också lite skrämsel. Det är dags för Jan Malmsjö. Riktigt än, säger man från kontrollrummet, men det kommer alldeles så småningom. Det är ju någonting som vi har gjort till en tradition att när själva festen är över kring tolvslaget. Så det första man ska höra på det nya året är någonting som kan hålla en i handen under resten av året. Det här som ger en lite tröst, lite hjälp och framförallt stor tilltro. Ens egen förmåga. Nu är det dags för Jan Malmsjö. En natt hade en man en dröm. Han drömde att han promenerade längs havsstranden med Gud. Över himlen lyste och flammade scener ur hans liv. För varje scen han såg la han märke till två par fotspår i sanden. Ett tillhörde honom och det andra tillhörde Gud. När sista scenen i hans liv blänkt till framför honom vände han sig om och tittade på fotspåren i sanden. Han observerade att många gånger under hans livsväg fanns det bara ett par fotspår. Han såg då också att det var vid tillfällen då han var som mest sorgsen och bedrövad. Detta plågade honom. Och han frågade Gud: Herre, du sade att när jag en gång beslutat följa dig så skulle du gå vid min sida hela vägen. Men jag har sett att under mina svåraste och plågsammaste stunder i livet finns det bara ett par fotspår i sanden. Jag förstår inte varför du lämnade mig när jag behövde dig bäst. Gud svarade: Mitt kära, kära barn, jag älskar dig och skulle aldrig lämna dig. Under dina stunder av vedermödor och lidanden, när du bara ser ett par fotspår, det var då jag bar dig. Det är faktiskt, åtminstone för mig och tror jag för de allra flesta människor, Jan Malmsjö som har hittat detta. Jag har glömt, han har berättat, jag har glömt var han hittade det. Men han hittade den på engelska och översatte den själv. Och ja, som sagt, bättre inredning på det nya året kan man väl egentligen inte få. Nyår, det är ju en tid när man dammar av, vill jag säga, gamla sentenser. Ni vet, förtröstan för den dag som idag är och mod för den kommande dag, eller det är bättre att tända ett ljus än att förbanna mörkret. Och plötsligt får de här sakerna som bara slinker förbi vanliga dagar sin gamla innebörd tillbaka och blir någonting att tänka på. Det är inte så tokigt, de är inte så många de stunderna. En annan sentens, jag vill möta livets makter vapenlös. Och det är raskt tillbaka på Karin Boye. Karin Boye har en tendens att skildra saker så de stannar hos en. Mycket av vad hon har skrivit är ouppnåeligt. Mycket är bara sant. Hon har skildrat förälskelse på ett sätt som gör att, tror jag, alla känner igen sig. Hur vet jag om din röst är vacker? Jag vet bara att den genomtränger mig.
Hon har skildrat mannen eller kvinnan som står utanför föremålets fönster. Jag blir sjuk i hjärtat när det lyser där. Hon har skildrat en annan tvåsamhet. Den vägen är smal som två har att gå. Omänskligt smal kan det tyckas ibland. Men är väl människors väg ändå. Och får jag avsluta med någonting av Karin Boye. Som tillhör det lite ouppnåeliga måste jag säga. Du ska tacka dina gudar när de bryter bort ditt skal. Verklighet och kärna blir ditt enda val. Då är det ju bara att hoppas att alla broar och hängliner och lianer håller. För att man ska orka med det där. Och ibland gör det och ibland gör det inte det. Då får man väl hantera det. Mina vänner, får vi från ettan. Det kommer att dröja till jag lär mig att inte säga kanal 1. Får vi från ettan och Sveriges Television önskar ett gott nytt år. Vill ni avsluta den här kvällen, eller den här morgonen, lite lättsammare? Då är det dags nu. För nu kommer nämligen actionkomedi från 1989 med James Belushi. En snut på hugget.